förlorat brödraskap på sin gemensamma vandring mot att äntligen få ta del av den traditionsenliga ritualen bland deras giriga och stornäsade folk. Han ska skäras. They see me rolling. Jävla potatis. Uff. Vi behöver mer än potatis för att stoppa dem. Vattenfall. Kallfärs. Det är en fiskekyrka! Ja. Släpp. Han svekte. Hans stav kom ifrån sig ett blått sken. Just. Bara så du vet. Jag tror att vi slår igen din röv. Får vi sätta oss i tunnorna igen? Hej, nu är det dags att... Omskära Gandalf.